även hösten kan ju vara ett... Ja, men lägg ner hela jordbruket för fan. Det är ju det enda raka. Alltså först ska de ha bidrag till odlarna. Det smärtar att säga det här. Men jag är onormal. Fy fan vad jag hatar kor. Enligt statistiken borde jag vara far till 1,7 barn. Samt ha sex med fru eller särbo 2,9 gånger i veckan. Så är det inte. Låt skiten växa igen, slipper vi se er. Men fan har sagt att hela Sverige ska leva? Det enda som är normalt hos mig är att jag har mild till måttlig pollenallergi och att jag drömmer om en smärtfri död. Det är det enda. För övrigt är jag fullständigt onormal. Jag är 37 år och bor med min pappa. Hur normalt är det? Om jag ser ut. Det är för din skull, Niklas. Mm, tack. Godnatt. Godnatt. Vad mysigt vi har det. Jag kanske borde vara kvar här jämt. Min pappa vill dela säng med mig resten av sitt liv. Vad är nästa kapitel i boken? Har inte du lagt av? Min pappa vill dela säng med mig resten av sitt liv. Boken. Okej. Kapitel 5. Det står att vi ska dejta andra för att göra Olle och Pernilla svartsjuka. Kul. Men det går ju inte. Det är ingen som vill dejta mig. Den enda som jag har dejtat är ju Pernilla, hon gjorde ju slut. Fan också, fan! Okej. Okay. Hur gör man då? Man har längd och vikt också. Nej, jag tänkte göra det. Jag gör det. Ja, men då kommer man kanske tycka att jag är lite nej. Man kan ju frisera. Men vad tror du om den här? Hårfärg, svårdefinierad. Nej. Utseende, rimligt. Intresse, synt, vitvaror och pappa. Nej. Det är skitsvårt. Nej. Man skriver bara precis det folk vill ha. Jaha. Mysiga hemmakvällar och skogspromenader, eller? Ja. Så jag fattar inte varför folk vill ha skogspromenader. Jag hatar skogspromenader. Jag vet inte ens om det finns en skog. Se, om han när biodlaren gillar skogspromenader då kan inte jag vara ihop med honom också. Nu fattar inte jag vad du säger. Varför ska vi vara ihop med? Ja, men jag är rätt vuxen. Är du? Ja, men om jag behöver bekräftelse och närhet och vill vara ihop med någon innan Olle har blivit tillsammans igen, då kommer jag vara det. Ja, ja. Just. Ja, det är upp till dig. Okej. Okay. Vad tycker du funkar bäst? En sliten 30-åring eller en välbevarad 40-åring? Ja, men det andra. Det här då? Trendig vitvaruförsäljare. Eller konflikträdd syntare. Eller bara extremt välhängd. Oh yeah. There's people, there's love. You and I both apply to the above. The one and only reason is fun, fun, fun. I said well, baby. You're only just a gun. Hector! Hej! Vad gör du? Jag dansar. Ska du se ut sådär? Ja. Eller nej, det vet jag inte, men vad tycker du? Nej. Var är pappa? Ja, gissa. Det trodde du inte, va? Att din gamle far kunde gå på muggen alldeles själv. Hej, pappa. Ska inte vi åka? Absolut, ta på dig du. Ta på dig, vad fan? Jag är ju för fan konvalescent. Det är ingen jävel som bryr sig. Åh, vad det luktar. Ha det så kul på dejten då. Mm. Så ses vi på lördag. Lördag? Annika-dagen. Det är min namnsdag. Ja, jag vet. Jag har faktiskt bokat bord. Ja, men vad bra. Hej då. Jag gör inget desperat nu bara.
Hej då. Desperat. Vad tror hon? Kicki är väl tillbaka våra ex. Det är ju helt naturligt. Människan är ett flockdjur och behöver därmed träffa andra människor. Dr. Tess säger att vi ska dejta andra för att göra våra ex svartsjuka. Så då gör vi det. Vi litar på Dr. Tess. Hon är utbildad. Desperat. Desperat. Det är väl inget desperat att stämma träff med en vilt främmande kvinna på en restaurang. Bara för att jag hoppas att Pernilla ska få syn på oss på vägen hem från jobbet. Hej. Är det du som är Nicke Nyfiken? Hej. Hej. Tycker du jag är kort? Va? Jag är 1,70 då. Så, 8 centimeter under medellängd. Ja, jag är 1,59. Hur kan man göra slut med någon efter 9 år bara för att personen är kort? I Schweiz där kan man förlänga vaderna. Det är förnedrande. Ja. Korta killar är ofta mer potenta än långa, det har jag läst. Ja, men hade jag varit född i Kina, då hade jag varit över medellängst. Allt är ju relativt då. I Afrika där... Shit, är det tisdag då eller? Ja. Oh, shit. Alltså jag har beställt tvättstugtid nu. Precis. Ska du gå? Jag är jätteledsen verkligen, men jag har haft samma trosor nu i typ 2 veckor så att... Tack snälla, det var jättetrevligt att träffas. Hej. Det tycker jag är kort. Stå för det åtminstone. Tycker du att jag är kort? Nej. Visst är du sjuk? Jag tror att det ska vara Bellman. Men så är det grisen! Alltså, har du den här då? Den här. Okej. Okay. En deppig man kommer in på en bar. Han går fram till disken och så beställer han en dubbel whisky. Och när bartendern undrar vad som hänt så berättar man att han har hittat sin hustru i sängen tillsammans med hans bästa vän. Så jävla. Nej men, alltså inte än. Det roliga är kvar. Det kommer snart. Okay. För då berättar, då frågar bartendern så här. Vad gjorde du då? Sparkade ut henne, svarade mannen. Och vad gjorde du med din bästa vän? Jag tog ut honom i trädgården och sa stig hund, stig hund. Alltså, det var inte jag som hittade på den. Nej. Ursäkta. God Sigurd Rickard 434, Jakob Bertil. Hej. Kicki. Vadå? Va? Det här måste ha blivit något fel. Vadå? Jag ber om ursäkt. Varför? Jag är inte du GB-36 exempel. Jo. I min annons så står det klart och tydligt att inre och yttre stil är obligatoriskt. Ja, men jag har precis varit och simmat. Jag hade ju bytt om mycket bättre annars. Nej, jag är ledsen. Så vart jag sjukskriven igen. Först 75%, sen 100. Ja. Varsågod, här har du lite smärtstillande. Du har fibromyalgi. Gå hem och läs en bok. Så sa de. Då gjorde jag ju det då. Och nu har jag provat allt. Dexofen, Dolixen, Nobligan, Femgesik, Treocomp, Paradoc eller vad det är, 17. Jag blir så dålig i magen av dem. Och Diclofenac, Argotecna, Prosin och Rudis, allt. Ja, och så är de då.
När jag var vid vårdcentralen, vad tror du de säger? Du, har jag fått psoriasis också. Va? Jag behöver hela karusellen om. Miss. Ja, 26. Ja, 27. Miss. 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 Ja, 28. Ja, 29. Hej. Kan jag hjälpa till med något? Inte Lena. Miss. Miss. Ja, 30. Miss. Ja, hej, det här är DC285. Sigvard Martin. Går du ofta hit eller? Nej, bara när jag vill bli knullad hårt. Mm. Två gånger om dagen eller? Nej, men tack för att du tog dig tid. Så jag har sålt en stickkontakt på 4 timmar. Du är på att dö. Du, kan vi få beställa? En mer lista. Men, det är lördag. 2 Long Island Ice, tack. 10. Shit. Ja. Han berättar Bellmans historia. Ja, men du värst på att det tog ju aldrig slut. Alltså, det var blondinskepp, det var kom ketchup så går vi. Och du var någon apa. Alltså det var som att vara på dejt med Ljusberg. Skål. Botten upp. Vet du vad Göran Perssons frisyr kallas? Nej, vet jag inte. Den kallas komikfrilla, vet du varför? Nej. Nej, för att den har dålig täckning. För bra. Du är skitdålig. Shit. Alltså, vad är fan med det? Min syrra. Ska jag inte svara? Nej, det ska jag inte. Det är inte självmord med mig. Otroligt, han svarar inte. Men nu ska Niklas inte med. Han är tydligen annat för sig. Men vi ska ha trevligt ändå. Kom nu så går vi. Jag fattar inte varför vi inte kunde gå från den gamla vanliga restaurang. Är det långt? Nej, det är inte långt kvar alls. Det är där borta. Kebab? Nej, inte den indiska. Den bredvid. Svensk husmanskost. Lena på incheckningen har varit här med hela sin familj. Och de var så nöjda efteråt. Ja, det är ingen magsjuka. Nej, vad fan vet jag? Du såg väl häromdagen att de fick ju stänga stället därför att de jävlarna hade förgiftat 10 personer. Du är en dova. Det var på rapport. Men det var inte det i Oslo. Ja, vad fan är det med det? Skitsamma. Är det? Du, ifall norrmän inte kan ordna sina restauranger, hur fan ska man förvänta sig att dumma svenskar ska fixa sina? Ja, nej. Vi kan ju inte ens åka skidor längre. Du fan. Nu vill jag att vi går hem. Nej, men kom nu pappa, så ska vi... Nej, jag vill inte. Pappa. God dag, god dag. Annika. Ja, hej. Du, de rear ut Prost här inne. Fast du läser kanske inte sånt. Nej, tack. Kom nu. Du, vi ses på tisdag då. Vem var det? Vadå? Vem var det? Ja, han är med i bokklubben också. Tyvärr. Mycket obehagligt. Ja. Var inte ni bara kvinnor där? Vad är det med er? Alltid visst fel som jag gör. Fel restaurang, fel dag, fel allting. Ja, men då går vi väl hem och äter då? Det finns paj i frysen. Men vad är det nu då? Nu, jag hade sett fram emot det här. Paj? Du ska inte sluta innan du börjar. Det känns ju taskigt. Det känns ju taskigt att dejta någon som har en kämmel. Bara för att det är komiskt att hon har en kämmel. Jag ska ta han violen ungefär för att han tycker om opera. Och det gör jag med. Och då gillar du opera? Ja! Okej, ja, okej. Är det sjukt eller? Nej, ja. Jag tycker han om den här Pavarotti tycker jag är bra. Pavarotti? Ja. Vad heter han den andra? Han.
Jo, men jag vet inte vad du menar. Engelbert. Engelbert. Hampedink. Hampedink. Engelbert Hampedink. Engelbert Hampedink. Känner du inte honom? Han är skitkänd. Engelbert Hampedink. Vet du? Mitt svanskota. Nej, men allvarligt då. Om det inte känns bra för dig så kan du dejta min kompis Sofia. Därför att hon kommer inte bli sårad. Hon kommer inte vilja ha det. Ja, men tack för det. Nej, men jag har varit inget mot dig. Det är liksom för att hon tycker om det. Ibland känns det hisnande att tänka på att alla människor lever sina liv parallellt. Miljoner av handlingar och sinnesstämningar alldeles samtidigt. Full, glad, kåt, ledsen, jonka, diska, stressa, medda säck. Eller varför inte tugga med öppen mun. Och det enda som jag lite ängsligt undrar är, vilken av alla dessa aktioner är den mest normala? Det vill jag nog inte veta. Vad gör du? Läser. Är den bra? Mm. Spännande eller rolig? Snälla Tommy. Jag är jättesnäll. Nej, inte ikväll, okej? Okay? Okej. Okay. Du? Jag måste läsa klart den här till nästa lektion. Okej. Det är faktiskt inte bara jag som inte vill. I helgen när jag ville så ville inte du. Nej, jag vet. Men jag är ändå trött. Bra. Du. Förlåt. Nämen. Nämen. Nämen, vad är det? Vad är det här? Titta. Den är till dig. Tack. Tack. Godnatt, min skatt. Jättefarligt att träna när man är bakfull. Allvarligt? Ja, man kan få fel på hjärtat. Nej, alltså det är om man är förkyld. För då kan förkylningen hoppa över på hjärtat. Och så ligger man där. Vältränad. Snygg. Död. Fast om man är bakis så kan man träna. Fast det ger ingen poäng alltså, för att det, man har nedsatt funktion. Så att det ger ingen resultat. Man får träna då om det är poänglöst? Det går i linje med resten av mitt liv. Kom igen, klockan är kvart i. Jo, jag vet, men jag hade tänkt att jag skulle ringa åt dig. Nej. Ja, men jag har känt Sofia 20 år och hon är jättetrevlig. Ja, jag har lite ont i halsen. Så. Ja, men man får ont i halsen när man ljuger. Kom igen nu, hon är singel och vill baka ur. Ja, men det är taskigt. Nej, heller det är en poänglös. Ja, men jag har biceps kvar nu. Yeah.
Ja, hej, jag vet att du jobbar, men hon har inte dykt upp än. Nu slutar jag Pernilla snart, så hon måste komma nu om det här ska vara någon poäng. Så om du hör det här, fast det gör du ju inte fan för du jobbar, men om du hör det så kan du bara ringa henne och be henne dra åt helvete, för jag är så jävla trött på folk som bara kommer. Är det du som är Niklas? Va? Förlåt, jag avbröt att du pratade med någon. Nej, alltså det är min mamma. Eller hon är död, så det är min pappa som jag pratar med. Men pensionssparen, som vi sa, visst. Hej. Sofia. Hej. Hej. Niklas. Okej, fast du är väl inte ens någon som tror på sånt här, va? Jo, absolut. Alltså min mamma har spått det. I tvättmedel. I skummet. Vad gör du för något? Jag frigör dina inre energier. Okej. Ska vi se. Här ser du. Här är livslinjen. Kom närmare så du ser. Den är lång och kraftig. Mm. Den där lilla avstekande, är det cancer eller? Jag visste det alltså. Det är lustlinjen. Du ser vad den ser ut som. Nej. Eller jaha. Okay. Den är lite tunn här i början, men den blir kraftigare och kraftigare ju närmare tummen den kommer. Absolut. Vad betyder det? Det betyder att du går mot inre frigörelse. Kanske sexuell. Mot utlevnad. Mot det ursprungliga. Absolut. Kyss mig. Absolut. Nu. Nu? Jag tror att du skämt. But don't change your hair for me. Vad var det? Det var... Oj. Ja, så kan man ju också uttrycka det. Eller också som Strindberg sa. Ja, kvinnan. Begynnelsen och slutet för oss män åtminstone. Vill du ha en cig? Nej, tack. Okej. Jag antar att kvinnan kommer att vara det sista som civiliseras av mannen. Vem sa det då? H.L. Mencken. Bra. Vad är det? Nej, det är inget. Vadå, tog jag för hårt eller? Nej, det är bara... Bara vadå? Jag är gift med en man som trollar. Det är vad det är. Hur kunde det bli så? Ja, du, jag förstår inte varför man ska gifta sig överhuvudtaget. Jag hatar trolleri. Förlåt, jag vet. Jag ser. Vad har du gjort på kinden då? Ja, här är skorna. Sitter ni i skiten? Nej, det är lugnt. Jag tänkte på det här med Sofia igår, så tänkte jag att... Ja, men du tycker bara att hon är jättevulgär och sådär. Nej, men det är lugnt. Och sen fick jag så himla dåligt samvete när jag hörde alla dina meddelanden på telefonsvararen. Nej, men det är okej. Okej, då glömmer vi det. Titta! Ja, snygga. Är de nya eller? Splitternya.
Och de är utprovade efter konstens alla regler. Jag pronerar. Egentligen skulle jag träffa han den här biodlaren idag, men han kunde inte. Så då tänkte jag att då kan du och jag gå ut och jogga. Fast inte idag tyvärr. Ha. Måste du passa pappa? Jag har en dejt. Med Sofia. Gud vad kul. Mm. Tom. Jag är 37 år gammal och helt onormal. Jag är singel och sambo med min pappa. Och imorgon måste jag ha polotröja i affären för jag har 8 sugmärken på halsen. Är det pinsamt? Ja, antagligen. Men skitsamma. Duktigt skitsamma faktiskt. Varför tar jag allt så allvarligt helt? Det spelar väl ingen roll att mitt liv inte är som alla andras. Jag är onormal. Jag borde vara stolt över det. För det kunde vara det värre. Mycket värre. Hela jordbruket, för fan, det är ju det enda raka. Alltså först ska de ha bidrag till ordet. Det smärtar att säga det här, men jag är onormal. Fy fan vad jag hatar kor. Enligt statistiken borde jag vara far till 1,7 barn samt ha sex med fru eller särbo 2,9 gånger i veckan. Så är det inte. Låt skiten växa igen, slipper vi se det. Men fan har sagt att hela Sverige ska leva? Det enda som är normalt hos mig är att jag har mild till måttlig pollenallergi och att jag drömmer om en smärtfri död. Det är det enda. För övrigt är jag fullständigt onormal. Jag är 37 år och bor med min pappa. Hur normalt är det? Men alltså... Det är för din skull, Niklas. Mm, tack. God natt. God natt. Vad mysigt vi har. Jag kanske borde vara kvar här jämt. Min pappa vill dela säng med mig resten av sitt liv. Vad är nästa kapitel i boken? Har inte du lagt av? Min pappa vill dela säng med mig resten av sitt liv. Boken. Okej.
kapitel 5. Det står att vi ska dejta andra för att göra Olle och Pernilla svartsjuka. Kul! Men det går ju inte. Det är ingen som vill dejta mig. Den enda som jag har dejtat är ju Pernilla och hon gjorde ju slut. Fan också! Fan! Okej. Okay. Hur gör man då? Man har längd och vikt också. Nej, jag tänkte göra det. Jag gör det. Ja, men då kommer man kanske tycka att jag är lite nej. Man kan ju frisera. Nej, jag vet inte. Men vad tror du om här? Hårfärg, svårdefinierad. Nej. Utseende, rimligt. Intresse, synt, vitvaror och pappa. Nej. Det är skitsvårt. Nej. Man skriver bara precis det folk vill ha. Jaha. Mysiga hemmakvällar och skogspromenader, eller? Ja. Så jag fattar inte varför folk vill ha skogspromenader. Jag hatar skogspromenader. Jag vet inte ens om det finns en skog. Säga, om han när biodlaren gillar skogspromenader, då kan inte jag vara ihop med honom. Nu fattar inte jag vad du säger. Varför ska vi ihop med? Ja, men jag är rätt vuxen. Är du? Ja, men om jag behöver bekräftelse och närhet och vill vara ihop med någon innan Olle har blivit tillsammans igen, då kommer jag vara det. Ja, ja. Ja, det är upp till dig. Okej. Okay. Vad tycker du funkar bäst? En sliten 30-åring eller en välbevarad 40-åring? Ja, men det andra. Det här då? Trendig vitvaruförsäljare. Eller konflikträdd syntare. Eller bara extremt välhängd. Oh yeah. There's people, there's love. You and I both apply to the above. The one and only reason is fun. Hej! Vad gör du? Jag dansar. Ska du se ut sådär? Ja, eller nej, det vet jag inte, men vad tycker du? Nej. Var är pappa? Ja, gissa. Det trodde du inte, va? Att din gamle far kunde gå på muggen alldeles själv. Hej, pappa. Ska inte vi åka? Absolut, ta på dig du. Ta på dig, vad fan? Jag är ju för fan konvalescent. Det är ingen jävel som blir så. Åh, vad det luktar. Ha det så kul på dejten då. Mm. Så ses vi på lördag. Lördag? Annika-dagen. Det är min namnsdag. Ja, jag vet. Jag har faktiskt bokat bord. Ja, men vad bra. Hej då. Jag gör inget desperat nu bara. Hej då. Desperat? Vad tror hon? Kicki och jag vill ha tillbaka våra ex. Det är ju helt naturligt. Människan är ett flockdjur och behöver därmed träffa andra människor. Dr. Tess säger att vi ska dejta andra för att göra våra ex svartsjuka. Så då gör vi det. Vi litar på Dr. Tess. Hon är utbildad. Desperat. Desperat. Det är väl inget desperat att stämma träff med en vilt främmande kvinna på en restaurang. Bara för att jag hoppas att Pernilla ska få syn på oss på vägen hem från jobbet. Hej. Är det du som är Nicke Nyfiken? Hej. Hej. Tycker du jag är kort? Va? Jag är 1,71 då. Så, 8 centimeter under medellängd. Ja, jag är 1,59. Hur kan man göra slut med någon efter 9 år bara för att personen är kort? I Schweiz där kan man förlänga vaderna. Förnedrande. Ja. Korta killar är ofta mer potenta än långa, det har jag läst. Ja, men hade jag varit född i Kina då hade jag varit över medellängst. Allt är ju relativt då. I Afrika där... Shit, är det tisdag då eller? Ja. Oh, alltså jag har beställt tvättstugtid nu. Precis. Ska du gå? Jag är jätteledsen verkligen, men jag har haft samma trosor nu i typ 2 veckor så att... Tack snälla, det var jättetrevligt att träffas, hej. Det tycker jag är kort, stå för det åtminstone. Tycker du att jag är kort? Nej. Ha ha ha!
tror att det ska vara Bellman. Men så är det grisen! Alltså, har du den här då? Den här. Okej. Okay. En deppig man kommer in på en bar. Han går fram till disken. Och så beställer han en dubbel whisky. Och när bartenden undrar vad som hänt, så berättar man att han har hittat sin hustru i sängen. Tillsammans med hans bästa vän. Så jävla. Nej, men. Alltså inte än. Det roliga är kvar. Det kommer snart. Okay. För då berättar, då frågar bartenden så här. Vad gjorde du då? Ja, ah, sparkade ut henne, svarar mannen. Och vad gjorde du med din bästa vän? Jag tog ut honom i trädgården och sa: stygg hund! Stygg hund! Alltså, det var inte jag som hittade på den. Nej. Ursäkta. Kod Sigurd Rickard 434 Jakob Bertil. Hej. Kiki. Vad då? Va? Det här måste bli något fel. Vadå? Jag ber om ursäkt. Varför? Jag är inte du GB 306 på? Jo. I min annons så står det klart och tydligt att inre och yttre stil är obligatoriskt. Ja, men jag har precis varit och simmat. Jag hade ju bytt om mycket bättre annars. Nej, jag är ledsen. Så vart jag sjukskriven igen. Först 75%, sen 100. Ja. Varsågod, här har du lite smärtstillande. Du har fibromyalgi. Gå hem och läs en bok. Så sa de. Då gjorde jag ju det då. Och nu har jag provat allt. Dexofen, Dolixen, Nobligan, Femgesik, Treocomp, Paradoc eller vadå 17. Och jag blev så dålig i magen av dem. Och Diclofenac, Argotecna, Prosin och Rudis, allt. Ja, men så är de då. När jag var vid vårdcentralen, vad tror du de säger? Du, jag har fått psoriasis också. Va? Hur hela karusellen om? Ja, 26. Ja, 27. Miss. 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 Ja, 28. Ja, 29. Hej. Kan jag hjälpa till med något? Inte det, nej. Miss. Miss. Ja, 30. Miss. Ja, hej, det här är DC285, Sigvard Martin. Går du ofta hit eller? Nej, bara när jag vill bli knullad hårt. Mm. Två gånger om dagen eller? Nej, men tack för att du tog dig tid. Så jag har sålt en stickkontakt på 4 timmar, ute på dö. Du, kan vi få beställa? Ja. En med lista. Men, det är lördag. 2 Long Island Ice, tack. 10. Shit. Ja! Han berättar Bellmans historia. Men du, det värsta var att det tog ju aldrig slut. Alltså. Det var blondinskämt, det var kom ketchup så går vi. Och du var någon apa. Alltså det var som att vara på dejt med Evert Ljusberg. Skål! Botten upp. Vet du vad Göran Perssons frisyr kallas? Nej, vet jag inte. Den kallas komikfilla, vet du varför? Nej. Nej.
Därför att den har dålig täckning. Det var bra. Du är skitdålig. Aldrig kan du ha en fan. Vem är det? Min syrra. Ska du inte svara? Nej, helt spännande. Det är inte självmord. Nej. Otroligt, han svarar inte. Men nu ska Niklas inte med. Ja, han är tydligen annat för sig. Men vi ska ha trevligt ändå. Kom nu så går vi. Jag fattar inte varför vi inte kunde gå från den gamla vanliga restaurang. Är det långt? Nej, det är inte långt kvar alls. Det är där borta. Kebab? Nej, inte den indiska. Den bredvid. Svensk husmanskost. Lena på incheckningen har varit här med hela sin familj. Och de var så nöjda efteråt. Ja, det, ingen magsjuka. Nej, vad fan. Ja, vad fan vet jag? Du såg väl här om dagen att de fick ju stänga stället därför att de jävlarna hade förgiftat 10 personer. Du är en dova. Det var på rapport. Men det var inte det i Oslo. Ja, vad fan är det med det? Skitsamma. Är det? Du, ifall norrmän inte kan ordna sina restauranger, hur fan ska man förvänta sig att dumma svenskar ska fixa sina? Ja, nej. Vi kan ju inte ens åka skidor längre. Du, fan. Nu vill jag att vi går hem. Nej, men kom nu pappa, så ska vi... Nej, jag vill inte. Pappa. God dag, god dag. Annika. Jaha, hej. Du, de rear ut Prost här inne. Fast du läser kanske inte sånt. Nej, tack. Kom nu. Du, vi ses på tisdag då. Vem var det? Vadå? Vem var det? Ja, han är med i bokklubben också. Tyvärr. Mycket obehagligt. Ja. Var inte ni bara kvinnor där? Vad är det med er? Alltid visst fel som jag gör. Fel restaurang, fel dag, fel allting. Ja, men då går vi väl hem och äter då? Det finns paj i frysen. Men vad är det nu då? Nu, jag hade sett fram emot det här. Paj? Du ska inte sluta innan du börjar. Det känns ju taskigt. Det känns ju taskigt att dejta någon som har en kennel. Bara för att det är komiskt att hon har en kennel. Jag ska ta han violen i alla fall för att han tycker om opera. Och det gör jag med. Och då gillar du opera? Ja! Okej. Är det sjukt eller? Nej, ja. Jag tycker om han. Tycker han om den här Pavarotti tycker jag är bra. Pavarotti? Ja. Och vad heter han den andra? Han. Jo, men jag vet inte. Engelbert. Hampelink. Hampelink. Engelbert Hampelink. Engelbert Hampelink. Känner du inte honom? Han är skitkänd. Engelbert Hampelink. Vänta! Fan, min svanskota. Nej, men allvarligt här. Om det inte känns bra för dig så kan du dejta min kompis Sofia. Därför att hon kommer inte bli sårad. Hon kommer inte vilja ha det. Ja, men tack för det. Nej, men jag har varit inget mot dig. Det är liksom för att hon tycker om det. Ibland känns det hisnande att tänka på att alla människor lever sina liv parallellt. Miljoner av handlingar och sinnesstämningar alldeles samtidigt. Full, glad, kåt, ledsen. Jonka, diska, stressa, bädda säck. Eller varför inte tugga med öppen mun. Och det enda som jag lite ängsligt undrar är, vilken av alla dessa aktioner är den mest normala? Det vill jag nog inte veta. Vad gör du? Läser. Är den bra? Spännande eller rolig? Snälla Tommy. Jag är jättesnäll. Nej, inte ikväll, okej? Okay? Okej. Okay. Du? Jag måste läsa klart den här till nästa lektion. Det är faktiskt inte bara jag som inte vill. I helgen när jag ville så ville inte du. Nej, jag vet.
Men jag är ändå trött. Bra. Du. Förlåt. Amen. Men vad är det? Vad är det här? Titta. Den är till dig. Pensionen. Tack. Tack. Godnatt, min skatt. Godnatt. Jättefarligt att träna när man är bakfull. Allvarligt? Ja, man kan få fel på hjärtat. Nej, alltså det är om man är förkyld. För då kan förkylningen hoppa över på hjärtat. Och så ligger man där. Vältränad. Snygg. Död. Fast om man är bakis så kan man träna. Fast det ger ingen poäng alltså, för att det, man har nedsatt funktion. Så att det ger inga resultat. Man får träna då om det är poänglöst? Jag går i linje med resten av mitt liv. Kom igen, klockan är kvart i. Jo, jag vet, men jag hade tänkt att jag skulle ringa åt dig. Nej. Ja, men jag har känt Sofia 20 år och hon är jättetrevlig. Ja, jag har lite ont i halsen. Så. Ja, men man får ont i halsen när man ljuger. Kom igen nu, hon är singel och vill baka ur. Ja, men det är taskigt. Nej, heller det är en poänglös. Ja, men jag har biceps kvar nu. Ja, hej, jag vet att du jobbar, men hon har inte dykt upp än. Nu slutar Pernilla snart, så hon måste komma nu om det här ska vara någon poäng. Så om du hör det här, fast det gör du inte fan för du jobbar, men om du hör det så kan du bara ringa henne och be henne dra åt helvete, för jag är så jävla trött på folk som bara kommer. Är det du som är Niklas? Va? Förlåt, jag avbröt, du pratar med någon. Nej, alltså det är min mamma. Eller hon är död, så det är min pappa som jag pratar med. Men pensionsbara. Som vi sa, visst. Hej. Sofia. Hej. Hej. Niklas. Okej, fast du är väl inte ens någon som tror på sånt här, va? Jo, absolut. Alltså min mamma har spadat i tvättmedel. I skummet. Vad gör du för något? Jag frigör dina inre energier. Okej. Okay. Ska vi se. Här ser du. Här är livslinjen. Kom närmare så du ser. Den är lång och kraftig. Mm. Den där lilla avstickan där, är det cancer eller? Jag visste det alltså. Det är lustlinjen. Du ser vad den ser ut som. Nej. Eller jaha. Okay. Den är lite tunn här i början, men den blir kraftigare och kraftigare ju närmare tummen den kommer. Absolut. Vad betyder det? Det betyder att du går mot inre frigörelse. Kanske sexuell. Mot utlevnad. Mot det ursprungliga. Absolut. Kyss mig. Absolut. Nu. Nu? Jag tror att du skämt. But don't change your hair for me.
det var... Oj. Oj. Ja, så kan man ju också uttrycka det. Eller också som Strindberg sa. Ja, kvinnan. Begynnelsen och slutet för oss män åtminstone. Vill du ha en cig? Nej, tack. Okej. Jag antar att kvinnan kommer att vara det sista som civiliseras av mannen. Vem sa det då? H.L. Mencken. Bra. Vad är det? Mm. Nej, det är inget. Vadå, tog jag för hårt eller? Nej, det är bara... Bara vadå? Jag är gift med en man som trollar. Det är vad det är. Hur kunde det bli så? Ja, du, jag förstår inte varför man ska gifta sig överhuvudtaget. Jag hatar trolleri. Förlåt, jag vet. Jag är sen. Vad har du gjort på kinden då? Ja, här är skån. Sitter ni i skiten? Nej, det är lugnt. Jag tänkte på det där med Sofia igår, så tänkte jag att... Ja, men du tycker bara att hon är jättevulgär och sådär. Nej, men det är lugnt. Och sen fick jag så himla dåligt samvete när jag hörde alla dina meddelanden på telefonsvararen. Nej, men det är okej. Okej, då glömmer vi det. Titta! Ja, ah, snygga. Är de nya eller? Splitternya. Och de är utprovade efter konstens alla regler. Jag pronerar. Egentligen skulle jag träffa han den där biodlaren idag, men han kunde inte, så då tänkte jag att då kan du och jag gå ut och jogga. Fast inte idag tyvärr. Ha. Måste du passa pappa? Jag har en dejt. Med Sofia. Det var kul. Mm. Tom. Jag är 37 år gammal och helt onormal. Jag är singel och sambo med min pappa. Och imorgon måste jag ha polotröja i affären, för jag har 8 sugmärken på halsen. Är det pinsamt? Ja, antagligen. Men skitsamma. Duktigt skitsamma faktiskt. Varför tar jag allt så allvarligt egentligen? Det spelar väl ingen roll att mitt liv inte är som alla andras. Jag är onormal. Jag borde vara stolt över det. För det kunde vara värre. Mycket värre.